Den är supernice alltså. Splitter ny inredning. Jag har köpt så här 4 Tutankhamon-pallar i körsbär. Alltså det är så jävla snyggt. Här ger ni mig det här kontot. Då kommer ni få leverans. Delivery. Direkt alltså på alla plan. Det är helt säkert. Så att, då, sen har jag bilderna upplagda på en... Hej. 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 Hallå. Hallå. Hej, Alex kompis. Jag vet inte vem det är. Ursäkta, var var vi? Titta, lika på glasögonen. Ett litet möte här. Och jag ska vara med och sitta i Alex knä. Du vill ha gärna också. Hej. Har du varit i Alex Astrid? Dansa nakna på Alex och jag göra. Gå med dig! Vad fan är det frågan? Polisen var allvarligt odragig. Herregud jävel, vad fan är det med dig? Gå. Och han kan dansa så och så. Och det kan jag göra. Alltså jag har ingen aning. Fan, vem är alltså? Nej, Alex, det får vara det. Kom på dansen. Alex, du går inte. Men... Alex, du går inte. Snälla, vad är det? Fan, alkoholfritt.